Tjena allihopa, där är Klenisen här. Och nu är jag tillbaka med lite Super Mario Kart Wii. Wahoo! Och vi spelar bättre Mario Kart som sagt. Och jag är tamme fan tillbaka på sparfilen. Det var länge sedan jag la ut något här, men jag har varit lite busy faktiskt. Och alltså jag måste säga att det var länge sedan jag spelade Mario Kart nu. Så mina Mario skills kan vara lite borta från händerna, men du vet, man brukar ju bli sån här professionell driver. Och nu spelar jag faktiskt med en kontroll. Förut så spelade jag med den här ratten, så måste man stå så här hela tiden. Men vet vad jag gjorde? Jag skaffade mig en kontroll istället. Vet ni varför? Jag är för gammal för att stå så här. Jag blev tamme fan svettig. Jag bara, oh, mamma mia. Det här var mycket simplare fan. Men vad fan? Andy, kolla jävla Andy. Vad säger du nu då? Ligger trea. Jag ligger trea. Jag ligger trea. Kom igen nu, Mario. Vad fan var det där? Vad fan var det där för jävla CP? Men kör du om mig? Jag ägde Andy. Nu ska jag trick. Nej, här går det inte att trixa här. Känner igen den här banan. Den här banan är faktiskt tagen från Super Mario 64. Gamla Super Mario. Alltså, en tjej. Kolla, det är en tjej. What the fuck? Spelar tjejer tv-spel? Det visste jag inte. Lite ful. Va? Det är fan min brorsa. Men Andy, din fule fuck. Alltså. Kör om mig på det här viset. Du måste, alltså det är jag som är Mario. Det är du som ska visa respekt när man kan. Alltså, de har fan ingen respekt för mig. Och jag, alltså, ska jag ge dig ett tips? Börjar du bli trött på Call of Duty, du dör från dina nära en trippel mob eller något sånt där. Man blir lite sur på allt jävla skit. Vet du vad du helt enkelt vad du gör då? Då spelar du fan Super Mario. Då kommer allting bli mycket bättre. Men ta mig fan upp med Mario och sådär. Alltså kan jag gärna bli stor igen. Jag tar ju bort det. Låter som Mario så what the? Alltså ni fattar what the? Ja, ni fattar. Yahoo! Upps, kom igen! Akta! Nej! Men, alltså fan vad mycket skit där. Bort med er! Mamma mia! Not bra. Kolla en tjej vann, kissa. Ja, kolla hon på piss eller vad fan. Eller fan vad håller hon på med, hon kissar. Get ready to race. Jag är inte redo. Nej, fortsätt inte, jag är inte redo. Nu ska vi ta en bana. Vi tar Yoshi, nej. Mario Raceway. Och den här banan är tagen från Super Mario 64. Det är fan en riktig klassiker. Exakt som mina Norrlands stoltheter. Och jag håller ta mig fan på att spara polisong. Alltså jag håller på breda polisong. Jag ska fan spara. Jag tyckte det är asgrymt. Kom igen nu, ska vi köra. Det är en jävel sådär. Kan vi köra nu? Jag vill spela. Okej, jag ligger. Varför får de ligga före mig? Alltså det där är fusk. Ja, Mario borde vara längst fram. Okej, nu kör vi Mario. Kom
kom igen, nu kör jag min Volvo 142. Jag lägger in fyra. Nu, nej men vad fan, lägg in tvåan igen. Ettan. Tvåan. Trean. Och fyran. Nu jävlar jag full växel. Haha, fyran inne. Alltså så här, har ni sett eran morsa spela Mario Kart någon gång? Då står hon så här. Det här går ju bra, Tony. Och då står jag och tänker bara, varför står hon och gör så här för? Det här var ingen bra. Kom igen nu, jag blir genväg här. Åh jävlar, jag gick från 7 till 2. Jag kan bli etta, jag kan bli etta. Jag är etta för fan, kom igen nu. Kom igen Mario. I'm a bit nervous fan. Varför går min så sakta? Det är ju asakta. Men så jävla fitt! Alltså, fan! Fitt! Så, ah! Ah! Fy skäms Mario! Fy skäms! Fy skäms! Du får fan inte komma sist, okej? Okay? Fan Mario! Men ni får det bra allihopa! Hej då!